Då är jag och pappa på väg från affären. Vi har handlat lite grejer till middag. Ja. Nu ska jag säga hej och välkomna till denna vlogg. Som blir från söndag till onsdag då. Jag börjar köra två vloggar två gånger i veckan. Så det blir kortare vloggar då helt enkelt. Så får ni lämna en tumme upp om ni gillar det konceptet. Så fortsätter vi här. Nu låter det ju supernegativt. Så du får inte gå i affärer och du ska inte som du vill. Ja, hej. Det är nästa dag. Jag sitter och äter lite och kollar på YouTube här. Så det är det jag gör. Jag filmade inte så mycket mer än igår. Men jag har i alla fall resterna från middagen. Det är laxpasta. Så ja, hej hej. Ja, hej. Jag sitter och spelar Sims. Faktiskt Sims 3 här, bygger ett hus här till Sims 3, så det är det jag gör. Ja, så hej då. Jag ska fortsätta med det. Ja, hej. Ja, hej, nu är jag och pappa ute och går här på avenyn. Ta en liten promenad. Jag ville bara ha lite frisk luft. Klockan är typ 5:30 eller någonting snart. Men vi är ute och går här. Väldigt fint. Nu är träden där. Hej, nu har jag packat och jag är på väg till mamma som ska hem. Eller jag är på väg ner i trappan. Mamma står där med bilen och ska hämta mig. Jag ska hämta henne nu. Så jag är hemma hos mamma och vi har vårt eget potatisland här som vi gräver potatis i. Lite kul mitt i vintern nästan. Det är februari, så det Det är november. November menar jag. Februari är det inte. Så här har vi potatis som morötter. Trevligt, trevligt. Hittar du något mer, mamma? Ja, alltså det finns ju hela... Kolla. De är inte så stora här ändå. Japp, då var det dags för mat här och lite serie. Hej, det är nästa dag. Klockan är 12:05. Jag har precis kommit hem från skolan och jag har lunchrast där, så jag ska dit sen igen. Det var dubbeldag idag. Två lektioner idag. Så jag ska dit klockan 1 igen. Men just nu tar jag lite lugnt. För jag vaknade jättetidigt. Jag vaknade tidigt. På grund av att jag skulle till skolan. Men även inga samtal. Nu tar jag det lugnt. Ja, hej. Hej, nu håller jag på att borsta igenom mitt hår. Jag hann tvätta det i morse. Det blev lite stressigt inför första lektionen. Jag hade helt missat att jag hade lektion idag. På morgonen, så jag hade kollat att jag hade på eftermiddagen. Så jag hann tvätta det.
Ja, sådär. Men jag hann inte börsa ut det, så nu är det väldigt tovigt. Så jag ska... jag har haft uppsatt, eller jag har alltid uppsatt. Men nu var det nödvändigt för att det var väldigt tovigt idag i skolan. Först, så jag försöker få ordning på det nu. Hej, nu har jag kommit hem från skolan för ett tag sedan. Klockan är 7 redan. Jag kom hem lite efter 5. Vi sitter här och kollar på familjen Reinholdt. Japp, och ska ta det lite lugnt? Ja, hej. Ja, hej, nu är klockan 8, lite över 8. Vi har tagit oss till Lidl här och ska handla, helt enkelt. Ja, det är klocka. Så det är det vi ska göra nu. Jag kollar lite runt och så. Den här är alltid kul att kolla på. Ja, hej. Ja, hej. Nu har jag kommit hem. Ja, vänta. Förlåt. Ja, nu har jag kommit hem i alla fall. Och jag sitter här och skriver. På en saga. Om ni undrar. Japp.